Tolera för oss att Carl Pettersson och jag vill gärna lämna ordet till honom på direkten. Välkommen. Ja, det är det här är inget. Jag visste inte om att jag skulle hålla tal, men jag kan berätta lite om bilden här. Att den här långa floden här borta, den är från 1992 ungefär. Så det är den enda som är riktigt gammal här av målningarna. Så de flesta målningarna är gjorda under året, eller förra året. Motiven är lite märkliga. Jag brukar spela bowling en gång i veckan och med några kompisar. Nya kompisar, för vi säger de var nya under slutet av 1900-talet. Och det är väldigt fint att ha ett gäng som gamla gubbar som spelar någonting. Så vi känner oss som unga då med sån här omklädningsrum där man sitter och pratar och kanske tar en whisky efter att man har spelat och går ut sen. Vi går ofta till, så lade jag märke till att en av de stora speglar som finns på tältstopet, att där fanns hela sällskapet. Det var precis en julavslutning vi hade då. Och jag såg allihop i spegeln. Och spegeln dominerade plötsligt och det var en fantastisk bild som jag försökte komma ihåg. Men det var väldigt svårt att måla det där. Så jag försökte, men det blev inte riktigt bra. Bland annat så var det spegeln som var, är väldigt stor och tung. Den visade sig att jag hade inte gjort den lodrätt, utan den var sned. Och då kom jag underfund med att jag skulle låta den vara sned, Så att det blev en speciell grej att det var en spegel som jag målade och att det var folk i spegeln som inte hade någon aning om att spegeln höll på att ramla ner från vägen där. Så att det finns bakom de försöken jag gjort att göra den här festen, kan man säga. Och sen blev det ju väldigt mörka bakgrunder. Och det var ju för att jag ville ha en ordentlig skillnad mellan mörkt och ljus. Jag ville ha en kraftig vad nu heter, jag glömde bort, inte katastrof utan någonting liknande. Den här svarta färgen är ju huvudsakligen överhuvudtaget inte något svart i, utan det är pariserblått. Och det är en färg som är väldigt svår att använda, för att den brukar smitta av sig på alla färger så att det blir blåaktigt. Men om man målar tjockt med pariserblått så ser det ut som svart, men det blir en djupare svart färg. Och ja, sen höll jag på med den svarta färgen, eller blåa färgen kan man säga, som bakgrund ett tag. Och när jag tröttnade på det så försökte jag med andra färger, och det var i år, och då blev det liksom lite ljusare. Och sen försökte jag göra en målning med skrikiga färger, och då var det väldigt svårt att få fram några skrikiga färger. Det brukar vara så att när man vill göra dämpade färger så tycker man att de är för skrikiga och tvärtom. Jag har gjort sådana här prover på färger för många år sedan, ja, för många decennier sedan. Jag försökte få riktigt äcklig skär färg. Men det var omöjligt att göra helt enkelt en riktigt äcklig skär färg med oljefärgen. Men annars så tyckte jag att det ofta kom en äcklig skärfärg när man inte ville ha den. Så att det är många problem med att vara konstnär.
sen tänkte jag det här med akvareller, att jag fick idén att måla samma motiv i olika färger. Jag blev inspirerad av litografier som jag hade gjort, att man kan byta färg på samma plåt. Att vissa bilder så är färgen grön och vissa är röd och så vidare. Så att jag gjorde ungefär samma sak med akvarellet, att jag skiftade färger på interiörer och så vidare. Och det var väldigt roligt. Det var en lek, och det är de här 10 av varje sort, 3 motiv på akvareller. Och ja, medan jag höll på med allt det så blev jag erbjuden av konsthallen här och ställa ut och eftersom den fungerade så bra så tyckte jag att jag ställer ut på vitt och förlust. Jag vet inte hur det blir, hur det ser ut, men det var ett bra förslag. Så att jag jobbar på lite extra för att kunna vara med på den här som jag hade lovat. Och det var ju kul att måla några självporträtt som jag brukar göra för att träna. Man är ju själv en tålmodig modell som man inte behöver vara irriterad på något annat sätt. Fast det är jobbigt. Man ska ju stå still något sånär. Och stillandet blir svårt också. Men jag målade av min hustru också. Så att hon är mycket finare i verkligheten än på porträttet igen. Så jag tycker att den här överkastet som hon sitter på blir lyckat. Ja, det är inte mycket annat att säga än att jag har valt mig via att måla och känner gott samvete för att jag målar och mår bra av det. Att jag är inte så flitig idag som jag var innan jag blev pensionerad. Så det där med att bli pensionerad, alltså få en ålderspension, det tyckte jag var mycket spännande. Men jag hade ju inget jobb som där jag blev avdankad, utan jag fick avdanka mig själv, och då bestämde jag att jag inte ska vara igen varje morgon klockan 9, utan att jag skulle få ligga och dra med hur länge som helst varje dag. Det tyckte jag blev bra, så att jag jobbar nu tidigt klockan 2 ungefär, och sen kan det ta lång tid. Ja, det är inte mycket mer att säga om det inte finns några frågor. Så att, har ni frågor så fråga någonting.